Men jag har väl berättat för dig hur jag och din mor träffades. Ja, det var på skoldansen. Vi var väl 17-18 år. Och jag var så nervös. Jag bara stod där och stirrade rätt ner i marken. Och då plötsligt så fick jag se ett par omaka klackskor. En beige och en grön. Samma par och på samma tös. Jag hade ju aldrig sett något liknande. Ja, du kan gissa vem det var. Mm, just det. Din mor. Ja, och då tänkte jag så här att om hon vågar gå på skoldansen i omaka skor så ska jag väl åtminstone våga bjuda upp till en dans. Nej, såklart. Nej, du vet väl hur envis din mor är. Men jag är minsann lika envis. Eller, ja. Vad tiden går. Jo, men Lise, det kommer att ordna sig med Erik. Du är ju den mest envisaste av oss allihop. Ja, och tänk på era fina barn. Mm. Ja, och så tänk på vad vi alltid brukar säga till varann. Ja, somna aldrig osams. Nej, just det. Ta hand om dig så hörs vi snart. Ja, hej då lilla Lise. Hej, hej. Undrar om... Tror du att hönsen är ute? Får hoppas att de har tagit på sig raggsockar i så fall. Ja. Vad sa du? Lise? Ja, nej, men du vet väl hur det är? De har så mycket att tänka på med barnen så de glömmer bort varandra. Du, va? Ja, du minns ju hur vi hade det. Ja, och då hade vi ju ändå bara en liten knodd att tänka på. Mm. Ja, nej, man får inte glömma bort varandra. Rätt vad det är så är barnen vuxna och utflugna ur huset och då har man ju bara varandra. Jag längtat? Nej, det är väl inget fel att vilja ha lite tid på tu man hand med sin käraste.
Alltså, slappna av lite bara så blir det nog bra. Vem kan det vara? Hallå i stugan. Hej, hej. Jaha, det var inte igår. Nej, det var det minsann inte. Jag hade vägarna förbi och tänkte passa på att se om ni fortfarande lever. Ja, man måste ju ta hand om sina grannar, även om de bor 5 kilometer bort. Ja, ja. Ja, är allt bra? Ja, jo då. Var är frugan då? Hon är... Ja, hon är inte riktigt kry, så det blir nog sängen för henne sen. Ja, vad tråkigt att höra. Är det förkylning på gång? Nej. Vinterkräksjuka? Nej. Vi vet inte vad det är. Hon är lite kall. Kall? Ja. Det är därför hon är i badet. Ja. För att bli lite varm. Ja. Jag är också lite kall. Kan han bjuda på lite kaffe? Nej, det passar sig inte idag. Men lite kaffe kan han väl bjuda på? Nej, det är slut. En annan gång, kanske. Ja, inte för att vara oartig, men... Luktar det inte lite konstigt här? Känner du? Nej. Känner du verkligen inte? Nej, jag vi har haft lite problem med avloppet. Alltså, avloppet? Ja. Men jag har verktygen i bilen. Jag kan ta en titt på det. Nej, det behövs inte. Jo, men det går snabbt, ska du säga. Nej, men det behövs inte. Jo, jag hämtar verktygen nu så ska vi titta till avloppet. Nej. Nej, det behövs inte, säger jag. Nej. En annan dag då kanske? Ja, det passar sig inte nu. Jag måste hjälpa Elsie till sängs. Ja, jag ska inte störa. Hälsa Elsie så mycket att hon ska krya på sig från mig. Ja, det ska jag göra. Adjö. Thank you.
Elsie? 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 Hej lilla Lise, det är jag. Hej. Har det ordnat sig med Erik? Ja. Ja, men jag sa ju det. Det kommer att ordna sig. Nej, du behöver inte vara orolig. Men Lise, det är något jag måste berätta för dig.